Välkommen till kursen i tillämpad IoT, introduktion. Det är fantastiskt kul att du har sökt den här kursen. Och lite snabbt här med vad det är för någon utrustning vi ska jobba med. Och det kommer vara såna här små prylar som jag vill att ni köper. Just det här är en pykominhet. Vi kommer använda då mikropyton. Och vad är det vi kommer kunna göra? Jo, vi kommer bland annat ha de här kopplade till en liten expansion board. Vilket gör att vi kan koppla in lite sensorer då. Och vad kan vi då tänka oss ha för sensorer i det här? Jo, det kan vara allting. Det är egentligen att vara upp till fantasin här. Här har vi till exempel en ultraljudssensor. Kostar inte många kronor. Vi pratar om en kopp kaffe på stan, så har man en sån här. Och där kan vi mäta avstånd. En sån här kommer ni kunna leka med. Vad skulle man mer kunna göra? Jo, här har vi till exempel en liten luftkvalitetssensor som mäter CO2. En av de billigaste sensorerna här är en liten temperatur- och fuktighetssensor. Jättekul. Med dessa grejerna så kommer ni kunna bygga ett eget lilla projekt som kan till exempel då mäta vilken temperatur ni har någonstans, styra någonting, stänga på, sätta på någonting. Eller helt enkelt mäta om det regnar eller inte, fuktighet eller om det är någon där och så vidare. Och hela tekniken bygger då på att vi ska kunna flytta den här datan till ett mål någonstans. Vi visualiserar den här datan. Detta kommer ingå i kursen då. Vi är ett team bakom den här kursen. Jag är kursansvarig och med mig så har jag en kollega, Francis Palma, som vi kommer dela upp kursen mellan. Det är dessutom 3 stycken studenter som kommer ta väldigt stor del av supporten. Och de här 3 studenterna är alla 3 studenter på datavetenskapsinstitutionen. Och de heter Ruslan, Amer och Osama. Hi, this is Francis Palma. I am working as a senior lecturer in the Department of Computer Science in Linnaeus University. Together with my colleague Frederick and 3 of our talented teaching assistants, we hope to bring you the best introductory experience on IoT. I am excited to start this journey. Fredrik Ahlgren heter jag, lektor på datavetenskap Linnéuniversitetet. Jag är 39 år gammal, har fru, 2 barn och bor för närvarande i Vancouver i Kanada. Är inbiten tekniknörd, har varit så ända sedan tonåren. Jag har också forskat inom sjöfart faktiskt och har en tidigare karriär inom flottan som sjöofficer. Hej, jag heter Rosana Brolin och det är mitt första tal på svenska. Jag är lärarassistent på den här kursen. Jag har med ringte 10 års arbetslivserfarenhet i IT. Nu pluggar jag programmering på Linnéuniversitetet. Martin heter IoT och robotar har alltid varit min passion. Jag vill gärna dela min kunskaper och intresse med er. Vi ses på kursen. Hej, Osama heter jag och jag pluggar programvaruteknik på Linnéuniversitetet. Jag ska vara med på IoT-kursen. Där hjälper jag er och lär mig nya saker. Jag älskar läsa böcker och simma. Men mitt brännande intresse är att upptäcka hur saker funkar, liksom den sensor. Tack! Hej allihopa! Välkomna till kursen i tillämpad IoT. Mitt namn är Amer och jag kommer vara er handledare i kursen. Jag pluggar till högskoleingenjör inom mjukvaruteknik i Kalmar och IoT är mitt största intresse inom datavetenskap. Det är fantastiskt kul att ni har sökt kursen och det kommer vara ett nöje för mig att dela mina kunskaper med er och samtidigt lära mig nya saker. Hej så länge! Vad är viktigt? Jo, det är mycket viktigt att du köper din egen labbutrustning så att du inte startar kursen utan att ha de här prylarna. Vi startar den 8 juni. Den tar slut den 5 juli, det är alltså 4 veckor. Och skulle det då inte vara så att du kan genomföra kursen, att du har fått andra planer, att du har ångrat dig, se då till att så snabbt som möjligt avanmäla dig från kursen. Det är väldigt många som har sökt den här kursen, det är över 1000 sökanden. Om du avanmäler dig så snart som möjligt så kommer den här platsen då kunna
bli tillgänglig för någon annan. Framförallt så vill jag bara säga det att vi kommer ha fantastiskt kul, och om ni har lite fantasi och lite idéer här nu så kommer vi, så ser vi väldigt mycket fram emot att kunna få hjälp er att förverkliga dem.